Nej, det är din kumla ägare. Jag snackar skit i dig. Ja. Ja, vad fan pekar du upp? Kommer du komma in en gång? Ja, jag har aldrig gjort det. Jag rullar ju skit. Jag rullar ju skit. Ja, men det är ja, då när vi fick bära ner Malmö. Nej, det är för honom. Ja, det är för honom. Ha ha ha.